Jag kom i kontakt med Solvalla travskola när jag började på profilskolan. Då fick jag veta att det var en hästprofil här, så då tänkte jag, ja men det kan ju funka. Vad kunde du om hästar innan du började här? Ja, ganska mycket, men inte direkt någonting om körning. Det var jag ganska ny på, så att jag hade inte kört en häst själv förut. Och nu har jag ju tagit ponylicens, så att jag har ju börjat tävla lopp. Och så kör jag ju de här stora lite då och då också. Vad är det bästa med Solvalla travskola? Hästarna. Vad har du för planer med ditt hästintresse framöver? Förhoppningsvis fortsätta tävla och kunna tjäna pengar och sånt på det.